Intill en av de gamla landsvägarna i Grolanda socken står numera en runsten uppställd, men den har flyttats ett par gånger. Den bär texten ”Gudmund reste denna sten över Eskil, sin broder, en mycket god dräng”. En sådan text antyder att Gudmund fick ärva efter Eskil, för det är många forskare som tror att de här stenarna reses just i det syftet att man ville berätta hur arvet hade gått vidare i släkten. Att man sedan kallar Eskil för en ”god dräng” syftar inte på en gårdsdräng utan snarare på en person som var högt uppsatt i den militära organisationen och snarare kan ses som en assistent till någon hövding i bygden. Stenen är prydd med ett kors och visar att de var kristna, men det är inget ovanligt. De flesta runstenar i hela landet från den här tiden visar att i princip alla i Sverige var kristna under 1000-talet även ifall det kommer att ske flera hedniska motreaktioner. Det finns en lokal sägen här i Grolanda som säger att på den platsen där stenen stod från början, ungefär 300-400 meter härifrån, så ska det ligga både en häst och en kar begravd därunder. Men var denna sägen kommer ifrån, det är det ingen som vet.